du vad? Jag har också ett val! Jag har också ett val! Fattar du det? You are dumb, you are shit, you are... yes, okay. Jag vet inte varför man gör så, varför man förstör sig. Så till en grad för att man ska kunna på nytt födas till slut, liksom. Vad är det man vill förgöra i sig själv? Det får man inte, han är ju en kid idag. Fitt liv! Lite löv, nej, ska jag be in. Jo, det kanske är det. Som vi pratar om hela tiden. Kärlek. Det finns saker jag vill ha ogjort. Det finns saker som skickar en i en riktning. Rakt in i en lover. Kanske går man dit utan att ens blinka. Så jag letar efter mirakel i olika munnar. Låter det fylla halsen och det känns som att hela livet hänger på det. Finns kärlek utan vansinne. Ser livet ut. Jävla idiot! Ja, välkomna hit Emily Norling, Emma Bromé och Melissa Lindgren. Hej, hej! Ni ska få mikrofoner här. Och, ja, Emma, du har ju varit så mycket på Dramaten så du hörs till tredje raden, men vi har blivit tillsagda till liksom de som följer oss online att prata jättenära mikrofonen också, så att för här i salongen tror jag ni hör dem allihopa. Emily, berätta liksom, vad är lite för oss som vi inte såg här i trailern, vad är det vi får se när vi ser filmen? Ni kommer se, är lite förkyld, se fyra karaktärer som på olika sätt vill starta om sina liv. Som vill släppa taget om en del av sig själv eller om någon. Man kanske behöver smälta bort innan man kan släppa taget. Och det här, ni fyra är liksom kompisar, visst är det så? Eller? Ja. Ni blev det genom filmen? Ni? Alltså... Vi blev ju närmare genom filmen, men vi känner varandra sedan innan. Vi är vänner sedan innan. Ja. Mm. Hur gjorde ni det rent praktiskt med? Under hur lång tid är den filmad ungefär? Är det tre år någonting. Ja. Mm. Och liksom mycket, ja. Jag tänkte på liksom, det finns, jag tänkte faktiskt på Gyllene Tider låt jag såg filmen. Här kommer alla känslor på en och samma gång. Ja. Det är otroligt mycket känslor. Jo, den är alltså stämningsstyrd liksom, ja. Snarare än alltså att det var vad ska man säga? Alltså vi har samlat material verkligen utifrån stämning. Mm. Emma, dig har vi sett mycket när jag senast i julkalendern. Men här är en dokumentärfilm. Är det första gången du är med i en sådan? Ja, det är det. Jag var ganska tydlig med Emily från början att jag inte ville vara framför kameran. Utan jag ville gärna jobba bakom tätt konstnärligt med henne. Vilket jag också fick, vilket har varit helt otroligt. Och sen pushade hon mig framför ändå. Ja. Men jag är väl, för att uttrycka det enkelt kanske, den rösten eller den kroppen som framförallt tillhör det mer fiktiva och det mer stageade och gestaltande och det kanske abstrakta och lyriska materialet i filmen. Och det har varit otroligt spännande att tillsammans utifrån den här tematiken då kunna associera och gestalta väldigt fritt, både vad det gäller fysiskt och psykiskt och sådär. Att jobba på andra sätt i relation till alltså, filmens tema om kärlek finns utan vansinne. Och då kunna go ape shit, så att säga.
Ja, och mycket handlar också om att bli kär i fel person också. Det är ju så härligt, härligt säger jag. Jag menar universellt. Men Emelie, vi pratar ju så mycket om musik denna filmvår också, och musiken är så otroligt viktig i din film. Och en, bland annat en som heter Electro Theatres, uttalar det rätt? Nej, du kanske tänker på Earth Eater. Ja, nej, men gud, ja, precis. Ja. Ja, tack. Men jo, alltså musiken har en jättestor del. Alltså, som jag var inne på, att den, alltså, filmen är så stämningsstyrd. Och då är liksom musiken en stor del i att dra in publiken eller att beskriva saker som är svåra att sätta ord på. Liksom. Där tar ljudbilden vid ungefär. Så att vi har haft ett samarbete med Earth Eater som gjort lite originalmusik, men vi har också massa annan musik från olika artister. Det hänger ihop med titeln då, Megahertz som sagt. Och Melissa, du är producent, vad... Det var första gången du jobbade med Emily. Vad såg du, vad ser du hos henne? Ja, men det första som slog mig när vi började samarbeta är den enorma litterära kvaliteten i Emilys konstnärskap. Och det tycker jag att man hör, det återspeglas väldigt mycket med i voiceovern och i det narrativa lagret i filmen. Och sen så vill jag också säga att vi kommer ha vår gala premiär på den 14 februari på Alla hjärtans dag, vilket jag tycker är perfekt. Så jag vill uppmana er alla, om ni vill ha en liten annorlunda Alla hjärtans dagfilm som kanske skiljer sig från den amerikanska normen, så tycker jag definitivt att ni ska gå och se Megahertz istället. Ja, då gör vi det. Tack ska ni ha.